A main. Two. Fick jag honom? Nice. LOL. Oh! Under. Nice. Har vi checkers? Det är 2B. Dubb, ja. En är på mig. Nära. Okej, okay. Lycka till med er, ses. Hejdå. Dad short. Hoppar. En till dad. De försökte boosta, kom. Jag ska kämpa några. Jag failade min mollo på B. Kan de måla? Kan de måla? Short. Och boostar. De kastade el. En är låg. Dinka. Nu vinner vi det här. Såg han där? Två perstar, ska vi bara gå bredvid där sen? Vänta, en kommer close, One top. Vad har hänt? Ja.